helgonsdag förra veckan, förra helgen. Vissa av er var antagligen långlediga. Det var lite glesare i kyrkan då, så jag skulle tro att en del var bortresta. Kanske att ni också besökte graven till någon av era nära och kära. Själv följde jag med min mormor och besökte morfars grav som ligger ute vid Danmarks kyrka här söder om stan. Allhelgona är ju en tid då vi lite extra brukar tänka på de avlidna. Och som kristna innebär det också att det är en tid att uppmärksamma himlen. Nu följer vi ju inte kyrkoåret slaviskt direkt i den här kyrkan. Men förra helgen, lördag och söndag, var det då på lördagen temat helgonen och på söndagen vårt evighetshopp. Torret härliga änden. Vi har istället då rott i land vår temaserie om den yttersta tiden. Men på ett sätt så kan man ju säga att det här får vara en sista del också i det. Det passar väl ganska bra att yttersta tiden får landa i det yttersta hoppet också med himlen. Som alltså är dagens tema. Det slog mig samtidigt när jag började förbereda mig att jag har då hört ganska lite predikas om himlen egentligen. Nu har jag hört rätt många gånger att folk har hänvisat till himlen. Man har talat om det, någon mening sådär. Men verkligen stannat upp och talat om himlen, det har inte jag hört något mycket av. Men det är alltså vad jag tänkte göra här idag. Särskilt kanske lite senare i predikan. Det första jag började fundera på när jag skulle förbereda mig, det är nämligen just där varför vi då kanske inte talar så mycket om himlen numera. Nu vet jag inte om ni håller med mig, men min bild är i alla fall att det har skett en ganska stor förändring här också jämfört med tidigare. Om man tittar på den svenska kristenheten och kanske till exempel tittar på några av de gamla sångerna, väckelsesalmerna, så är det rätt tydligt där att man talar mycket om himlen alltid i sista versen. Det nästan alltid slutar på något sätt med himlen i de gamla salmerna. Men ganska många av de salmerna handlade också om himlen. Tyvärr har de då just rensats bort i den nya salmboken eftersom vi inte talar om himlen så mycket längre. Men som sagt, förr sjöng man och talade mycket om det ämnet. Just idag har vi ju en del lovsånger medvetet som knyter an till himlen. Men jag tror att vi ganska sällan egentligen sjunger om det på det sättet även här i kyrkan annars. Och det finns säkert många olika skäl för det. Det kan i vissa lägen ha handlat om att man reagerat på någon slags världsfrånvändhet som det väl alltid finns också en risk för i den kristna kyrkan. Alltså att man drömmer sig bort till himlen istället för att kolla upp ärmarna och ta tag i problemen och utmaningarna här i tiden. Det problemet kan nog finnas och har funnits. En berömd nidlisa skriven av en svensk-amerikansk socialist vid namn Joe Hill. Vet inte om ni känner till honom. Men Joe Hill, han skrev för ganska exakt 100 år sedan en sång som hade den här strofen. Work all day, live on hay. You'll get pie in the sky when you die. Den har ni hört, va? Här fanns sista. You'll get pie in the sky when you die. Och för honom var det här ett sätt att raljera över kristna arbetare som hade usla arbetsförhållanden och ändå på något vis inte tog tag i sitt fängs liv utan hoppades på himlen och lät eländet förbli. Så här var himlen en slags flykt, tyckte han i alla fall. Det var kanske inget objektivt vittne. Men det är en känd sång. Jag tror att idag kanske läget snarare motsatsen. Inte att vi har det så dåligt som vi drömmer oss bort, utan att vi har det så bra. Att vi därför inte tycker att vi riktigt behöver himlen. Och talar man nu om arbetarrörelsen så kan man ju se 1900-talet som den stora klassresan när hela, eller stora delar av det svenska folket gjorde just den resan från ganska torftiga villkor till ganska goda villkor. Och någonstans är det ett mönster över hela världen att fattiga och förföljda kyrkor, de talar mycket om himlen. Rika och tillbakalutade kyrkor, de talar hellre om nuet. Och det kan man nog fundera lite på. Samtidigt är det ju så att det uppstår någon slags vakuum när man tänker bort himlen som en del av vårt hopp. Jag tror att vi ser lite av det faktiskt också i vår egen tid i delar av politiken.
där jag tycker i alla fall att man allt oftare ställer nästan orealistiska krav på våra politiker. Som att Reinfeldt och company ska gå i bräschen, inte bara för våra gemensamma institutioner och andra samhällsordningar, utan någonstans vårt välbefinnande, vår lycka. Det räcker inte alltid med att stifta lagar och lägga fram en okej budget, utan på något sätt så finns den här förväntan att det är politikerna som ska få till vårt samhälle så som vi önskar. Det kan säkert finnas olika åsikter om det. När Barack Obama blev vald var det väldigt tydligt, eftersom han byggde hela sin också kampanj på att ge just hopp. Men så blev han också en frälsargestalt där det blev orealistiska förväntningar på denna politiker. Och jag tycker i alla fall själv att det kan vara någon slags uttryck för att när vi slutar att ha det verkliga hoppet om himlen, då visar det sig på andra sätt. Det tydligaste exemplet i politiken är väl kommunismen, som ju faktiskt ibland har kallats för en sekulär frälsningslära. Alltså en lära om frälsning utan Gud. Helt enkelt för att man genom politiska medel har försökt skapa ett himmelrike här på jorden. Behöver ju inte vara fel, alltså hellre försöka skapa ett himmelrike än ett helvete, höll jag på att säga. Problemet är ju när man tror sig kunna göra det som bara Gud kan göra. Och då tror jag också att vi missar någonting. Återigen dikerna. Att bara drömma sig bort. Eller att tro kanske hos människor om att kunna åstadkomma någonting vi inte kan. Det Bibeln säger i alla fall, det är ju att den verkliga himlen, det verkliga himmelriket, det kan bara upprättas när Jesus själv får sitta på sin tron. När Jesus får vara kung, den största, den högsta. Av flera skäl, dels kan ju faktiskt inte himlen tänkas utan tron på en dom. Himlen är ju den plats där det onda är dealat med, borta. Himlen förutsätter alltså tron på en dom, och därför behövs det också en tro på en högsta, mäktigaste Gud som har makten att döma och ställa allting till rätta. Och då är det som texten som Julia läste slutade i. Den som segrar ska få detta i arv, och jag ska vara hans Gud och han ska vara min son. Men de fega, de otroende och de skändliga, mördarna, de otuktiga, trollkarlarna, avgudadyrkarna och alla lögnare ska få sin del i sjön som brinner av eld och svavel. Alltså, domen och löftet om himlen går hand i hand. Himlen är platsen där all den här världens synd och ondska har stängts ute. Därför måste himlen, den sanna himlen, vara en plats där Jesus sitter på tronen. Men det finns också ett annat skäl. Himlen kommer inte att kunna upprättas förrän Jesus kommer tillbaka. Helt enkelt för att himlen och Guds rike är samma sak. I Bibeln så talas det mycket om Guds rike. När vi säger himlen så tänker vi ofta på framtiden. Men Jesus talade väldigt mycket om Guds rike som bröt in i världen med honom. Och himmelriket och Guds rike är samma sak. Och som sagt, himlen, Guds rike, det är den plats, den dimension där Gud regerar. Där Jesus själv är kung. Det är det språk som Bibeln använder. Och när Jesus är kung, då är det någonting mer än när Karl den 16 Gustav regerar. Jesus har verklig makt. Han har all makt i himlen och på jorden. Det är vad han själv säger. Och det är därför som det först är vid Jesu andra tillkommelse. När hela skapelsen ser, erkänner att det är Jesus och ingen annan som är kungars kung och herrars herre. Ja, det är då som Guds rike kan etableras här på jorden. Och det innebär ju en annan sak. Och det är att himlen är inte i första hand någonting bortom molnen. Tvärtom, det hör vi också i texten som Julia läste. Att det himmelska Jerusalem, som är en bild för himmelriket, den staden kommer ner hit till jorden. Ganska utmanande. Väldigt ofta tycker jag att vi talar om himlen som någonting som är långt där borta. Men här sägs det att himlen kommer hit. Och kanske är det här ett av de första uttrycken för någonting som några av er kanske blir lite besvikna över här idag. Bibeln talar inte om himlen riktigt som vi ofta gör. Till exempel står det ingenstans i Bibeln att himlen är den plats där vi ska få möta våra familjemedlemmar. Det står inte att det inte ska bli så.
Men det är inte det som är fokus i Nya testamentets texter. Jag tycker det är lite utmanande. Vi har så mycket tal när vi väl talar om himlen som kanske egentligen inte kommer ur Bibeln i första hand. Jag är inte alls främmande för att vi kommer att få möta våra avlidna släktingar och vänner som har en tro på Jesus i alla fall. Men det är inte det som är fokus i Bibelns texter. Fokus i Bibelns texter är att det är den plats, tillvaro och tidpunkt då Jesus ska få lysa fram och stråla fram i all sin härlighet. Och det är det största och det viktigaste med himlen. Vi läste i Uppenbarelseboken 21 om det nya Jerusalem att Guds tabernakel ska stå bland människorna. Han ska bo hos dem och de ska vara hans folk. Och Gud själv ska vara hos dem. Alltså himlen är som en bild för vad man kan kalla den fullkomliga gemenskapen med Gud. Den totala fullkomliga gemenskapen med Gud. Detta är det eviga livet, säger Jesus. Att de känner dig, den enda sanna Guden, och honom som du har sänt, Jesus Kristus. Det är kärnan i himlen, i det eviga livet. Att känna den enda sanna Guden och honom som han har sänt, nämligen Jesus själv. Och det här innebär att för mig är det svårt att se tanken på att alla skulle komma till himlen som realistisk. Dels så talar ju Uppenbarelseboken väldigt tydligt om att det finns en grupp människor som inte kommer in i det himmelska Jerusalem. Det läste vi nyss. Men framförallt just detta att den bibliska visionen om himlen är ju just en vision om gemenskap med Jesus själv. Det är inte bara ett allmänt tillstånd av välbefinnande, även om det också är det, utan det är en konkret gemenskap med Kristus. Och då vore det konstigt för mig att säga att religioner som förnekar Jesus skulle kunna leda till samma slutmål. Allra tydligast förstås med de österländska religionerna som inte ens har en himmel som ett mål. I buddhismen till exempel talar man om nirvana som det totala utslocknandet. I hinduismen är det moksha, som är då det tillstånd där själen uppgår i brahman, världsnattet. Någonting helt annat än det vi talar om. Och då tycker jag det är konstigt att säga att de som hoppas på någonting helt annat och söker någonting helt annat ändå kommer till samma plats. Det är en stor och en svår fråga som man kan diskutera, men det är vad jag ser i Bibeln. Det som samtidigt är det jätteviktigt att säga, och som jag också tror att vi kanske säger lite för sällan, det är att som troende, om du har en tro på Jesus, som just löftet om himlen handlar om, då kan du faktiskt veta att du kommer till himlen. Det är min övertygelse. I alla fall om vi ska faktiskt ta in det som Bibeln har att säga i den här frågan. Förut så talade man om frälsningsvisshet. Ett sådant här klassiskt ord. Ett väldigt fint ord tycker jag. Frälsningsvisshet. Att vara viss om sin frälsning. Inte bara att, jo men jag hoppas att det kanske ändå skulle kunna bli så. På ett sätt är det självklart så att ingen av oss vet ju exakt vad som kommer hända efter döden. I den meningen kan vi inte veta. Men om vi tänker så här att vi litar fullt ut på Jesus. Att han faktiskt talar sanning. I den här frågan, liksom i så många andra frågor. Ja, då kan jag vara viss och säker på min frälsning. Och jag vill ge ett enda exempel på vad Jesus säger om det här. Johannes 6:40. Detta är min faders vilja, att var och en som ser sonen och tror på honom ska ha evigt liv. Och jag ska låta honom uppstå på den yttersta dagen. Detta, mina vänner, kan vi veta i tro på Jesus. Det är min övertygelse. Vi kan vara vissa om vår frälsning. Och det är något oerhört dyrbart i det kristna tron. Jag vet vart jag kommer, för jag har redan lärt känna honom som himlen handlar om. Och därför är också himlen så viktigt, så centralt i Nya testamentet. Ofta mycket viktigare, uppfattar jag, än det är för oss västerländska kristna. Det finns åtminstone 4 olika skäl till varför hoppet om himlen är så viktigt för den kristna tron. Först och främst, för att himlen i Bibeln står för Guds herravälde. Det är först i samband med Jesu andra tillkommelse som det kommer att stå klart att det är Gud och ingen annan som är universums herre.
Det är Jesus och ingen annan som är kungars kung, som är herrars herre. Därför är himlen viktig. Andra skäl, tror jag, till varför himlen är så viktig i Bibeln, det är för att himlen står för skapelsens upprättelse. Uppenbarelseboken 21, texten vi lyssnade till, den börjar med ett konstaterande om att jag såg en ny himmel och en ny jord. Återigen alltså en påminnelse om att himlen inte är den här diffusa tillvaron långt bortom molnen, utan det är något väldigt handfast. Det är Guds goda skapelse som får träda fram i all den härlighet som den hade innan synden gjorde entré här i världen. Det är en ny himmel och en ny jord. En förhärligad skapelse. Och det, skulle jag säga, kan verkligen få vara ett argument för att när vi har himlen som hopp, ta vara på den värld vi lever i. Där kan himlen få ett argument. Om himlen en gång ska få vara den förhärligade skapelsen som träder fram, låt oss då också ta hand om den skapelse vi har runt omkring oss här och nu. Det är en del av det himmelska hoppet. Himlen står också för Guds seger över det onda. I himlen kommer ingen djävul, ingen död, inget lidande, ingen synd att ha någon plats. Det är den yttersta triumfen över alla de makter som bryter ner Guds goda skapelse. Därför är himlen oerhört viktig. Och sist men inte minst står himlen för mänsklighetens förening med sin skapare. Var och en som under sitt liv här på jorden har bekänt sig till Jesus, det vet vi i alla fall, som har bett om förlåtelse för sina synder för hans skull, den människan kommer i himlen att nå sin yttersta bestämmelse, den här totala, fullkomliga gemenskapen med Gud själv. Det som vi kan få smaka redan här och nu, men som ska komma i sin fullhet i himlen. Och det var ju det Jesus talade om. Detta är det eviga livet, att han känner dig, den enda sanna Guden, och honom som du har sänt, Jesus Kristus. Det eviga livet är inte någon som börjar först i och med Jesu återkomst, utan det eviga livet börjar den dag du släpper in Jesus i ditt hjärta. Då träder du in i det eviga livet och sen får du följa honom ända in i evigheten. Det är löftet till oss idag. Och det finns mycket mer man kan säga om de här frågorna. Man kan naturligtvis fundera mycket kring vad som händer med de som inte har fått höra det här budskapet. Eller de som har fått höra det här budskapet och tackat nej. Jag tänkte inte gå in på det. Det skulle ha varit en helt egen predikan. Men jag vill få stanna upp inför en till beskrivning av den himmelska världen, så som vi möter den i Uppenbarelseboken. Och det här är några av de sista skälvande verserna i hela Guds ord. Uppenbarelseboken 22. Han visade mig en flod med livets vatten, klar som kristall. Den går ut från Guds och Lammets tron. Mitt på stadens gata, på båda sidor om floden, står livets träd som bär frukt 12 gånger. Varje månad bär det frukt, och trädets blad ger läkedom åt folken. Och ingen förbannelse ska finnas mer. Guds och Lammets tron ska stå i staden, och hans tjänare ska tjäna honom. De ska se hans ansikte, och hans namn ska stå skrivet på deras pannor. Någon natt ska inte finnas mer, och de behöver inte någon lampas sken eller solens ljus. Ty Herren Gud ska lysa över dem, och de ska regera som kungar i evigheters evigheter. Jag tycker själv att det här är en av de vackraste texterna i hela Bibeln. Bilden som målas upp. Det första vi får stifta bekantskap med är floden. Floden i himlen. Ja, det är inte vilken flod som helst, utan det är strömmen av levande vatten som hela tiden flödar fram från Guds och Lammets tron.
Jesus talar ju faktiskt redan i evangelierna om hur den här floden kan få börja strömma genom våra liv. Till exempel när han möter en kvinna vid en brunn i staden Sikar, och han säger så här: det vatten jag ger blir en källa i honom med ett flöde som ger evigt liv. Det vatten Jesus ger blir en källa med ett flöde som ger evigt liv. Och här i Uppenbarelseboken 22 får vi alltså en slags bild av hur det som är fullheten av det här löftet kommer att se ut. Floden från Guds tron som pålar fram en aldrig sinande ström. Och så får vi veta att vid sidan av den här floden växer ett träd. Och det låter kanske märkligt, men det är faktiskt bara ett träd talas om. Det är ett träd, även det är på båda sidor av floden. Det är livets träd, det som en gång växte i Edens lustgård, men som inte har varit tillgängligt för oss människor efter syndafallet. Nu ska det trädet vara fullt tillgängligt. Och för första gången i Bibeln så får vi också en beskrivning av vilka egenskaper det här trädet har. Och det är också ganska fascinerande när man tänker Bibeln som en hel berättelse. I tredje kapitlet är det här vi sumpa. På sista sidan i princip i Guds ord får vi veta vad det är vi sumpade, men också vad vi faktiskt har möjlighet att få del av genom tro på Jesus. Det står att det här trädet bär frukt 12 gånger om året. Det ger skörd varje månad och dess blad är läkedom åt folken. Så bilden som målas upp är den av livets fullkomliga seger över döden. En tillvaro där inte ens årstiderna, deras växling, har någon egentlig funktion. Det är bara liv. Det är bara frukt. Det är bara läkedom. Det behövs ingen paus. Det finns ingen paus. Bara liv. Bara frukt. Bara läkedom. Och Johannes han sammanfattar det: ingen förbannelse ska finnas mer. Det är livets träd. Det är himlen. Och utifrån det löftet så får vi sedan fästa blicken på Jesus själv. Guds och Lammets tron ska stå i staden, står det. Och hans tjänare, säger han, ska se hans ansikte. Guds tjänare ska se Guds ansikte. Och den som kan sin bibel vet att det här är någonting oerhört. För innan förbannelsen blev bruten är det omöjligt att skåda Guds ansikte. I andra Mosebok säger Gud till Mose att ingen människa kan se mig och leva. Ingen människa kan se mig och leva. Ingen syndig människa kan bestå inför Guds helighet. Han eller hon förgås. Men för den som har fått tillträde till det nya Jerusalem, för den som har blivit förlåten för sin synd, då är det möjligt att komma hela vägen. I himlen behövs inte längre någon medlare mellan Gud och oss människor. Som Guds barn ska vi i evighet få se hans ansikte. Det är löftet om himlen. Och Johannes han talar om välsignelsen som ligger i det löftet och i den gemenskapen. Det står att Guds namn ska stå på våra pannor. Och precis som i välsignelsen som vi läser, ofta som avslutning också på våra gudstjänster, så innebär det att Gud själv ska lysa över oss med sitt ansiktes ljus. Vad det exakt är, det är Guds härlighet som strålar och möter oss, bekräftar oss, strålar in i våra liv. Jag tänker att det handlar både om ett beskydd och en konkret välsignelse som vi får ta del av i mötet med Herren. Gud sätter sitt beskyddande sigill över alla människor som tror på honom. Han lägger sitt namn på våra pannor. Och allra sist så står det också om kungavärdigheten. Vi ska regera som kungar i evigheternas evighet, skriver Johannes. Alltså vi ska ha del av samma kungavärdighet som Jesus själv har blivit given på grund av sin död på korset. Vi ska få njuta frukten av Jesu eget herravälde, hans rikes härlighet. Faktiskt på något sätt
hamna i samma position som han. Självklart inte att vi ska bli Gud, men vi ska faktiskt få del av hans kungavärdighet och regera med honom i evighet. Det är det himmelska hoppet. Det är det som vi som kristna har blivit kallade till. Jesus säger så här i sitt avskedstal till lärjungarna: låt inte era hjärtan oroas. Tro på Gud och tro på mig. I min faders hus finns många rum. Om det inte vore så skulle jag då ha sagt er att jag går bort för att bereda plats åt er. Och om jag än går och bereder plats åt er ska jag komma tillbaka och ta er till mig för att ni ska vara där jag är. Och vart jag går, det vet ni, den vägen känner ni. Jag är vägen och sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Om ni har lärt känna mig ska ni också lära känna min Fader. Och härefter känner ni honom och har sett honom. Ska vi be tillsammans?